Tjenere, mannen! Hallå där! Nu ska vi ta och grilla lite! Och idag ska vi ta spett! Tänkte jag! Grillspett alltså! Hur gör man då? Man gör så här, man går in här! Och så, oj, oj, oj! Hallå där! Är du hungrig? Frågar man. Nej. Och jag hade tänkt att sova. Men så kom det någon och störde mig! Men ohohoho, shit! Det du visste. Ja, det här var ju lite jobbigare än typ förra gången som jag typ spelade in någonting med den här spindelmamman. Hon är ju lite jobbigare kan man säga. Det här är ju också svårighetsgradsträ. Ska du komma till nummer 3, då ska du ha de här kriterierna. Du ska ha byggt din egen avdelning. Du ska också kunna citera Frödings samlade verk medan du onanerar i en handglider. Alla hip hip style. Ja, om man inte kan det, då får man inget röda förhöjning för det heller. Om man ingen höjning alls.
Förhindrat han. Som jag brukar säga när jag går till Ica. Förhindranten! Oj, oj, vilken fight vet du, grannen, va? Vilken fight! De tänker inte vara fler skjuta nu. Vilken fight! Jag dog en gång. Men är man en katt så har inte man problem med det. Jag är ingen katt. Okej. Okay. Ja. Det var ju faktiskt fem stycken gröna. Nej. Ja. Okej. Tack för den. Grillspettet är färdigt. Det smakar inte gott. Det beror på att man har grillat fel saker. Så. Men då vet man ju i alla fall. Jag fortsätter att grilla lite grann till här och se om det finns något annat att grilla spindlar. Men jag gör ju inte det här, det är ju spindel. Men i alla fall. Jag håller på att levela upp mina såna här totems. Så. Det är det jag håller på med här. Woho! Så att, jajamän. Det var det. Alla dataspel är ju nästan likadana på ett sätt. Man håller på och kämpar för någonting helt meningslöst. Och det är ju meningen att jag tycker det är kul för stunden. Så därför så gör jag såna här filmer då. Och pratar grillspett samtidigt. På något sätt, enligt mig då, så blir det ju bättre. Det känns det meningsfullt. Lite matlagningstips så här är mitt. Då har man liksom en mycket bredare publik än om man bara sitter och spelar dataspel. Hur? Moonstaff. Ja, den ser ju rolig ut. Det ser ut som att det är någon som ska ut och paddla med den. I månskedet. I am no beast of burden. Nej, jag har glömt att han inte var någon beast of burda. Värsta bördan! Värsta bördan! Jag håller på att spela in här fortfarande. Ja, och jag pratar ju lite norrsnäll här nu. Det var inte så jag började, tror jag. Det muteras. Och så. Nu händer det grejer här, nu ska vi se. Jo, för att leta. Och hälsa behöver vi. Thank you.
går bra här. Grillparty här i Spindelskogen. Nu är jag här och pratar lite, jag vet inte. Det är Lotte som hänger. Är det norrländska eller? Nej, det är det. Jag är ute med vidderna i Höga Kusten som jag faktiskt har växt upp med. Äntligen har jag lärt mig prata på det här som är hemma. Det är hemma, det är inte hemma längre. Så jag bor ju i Uppsala nu. Och då måste man prata korrekt svenska och vara dum i huvudet. Det är de två kriterierna. Den ena kriterien lyckas jag väldigt bra med. Kannibalism. Det är också någonting som ligger liksom lite grann i utkanten till vad som är okej här i vårat PK-samhälle. Det är ju okej med det mesta, men att äta andra människor har ju någon slags tabu. Det är en självfallen frukt, smakar sämst. Så får man ta grilla. Purity of the elements. 25%. Jajamän. Elementen, de har ju inga problem med mig, vet du. Ja, Radiator Spring. Har jag hört. Ja, när man är småbarnspappa så hör man ju sånt. Se, här är det. Buffa på den där. Vad att ner med igen. Kostarna är ju sjukt jobbigt. Nej, det är så här va, jag har ju byggt den här gubben om igen. Så han har ju mycket högre level själv än vad hans skill games är. Så därför så springer jag runt liksom bara och gör massa useless grejer. Jag hamnar i sådana jobbiga situationer som med den där mammasbinden där jag verkligen känner att jag är för svag för situationen. Inte du! Vad ger jag dig? Woo! Spring! Wow. Fett. Det är massor med unika i det. Unikt. Vad bra. Vadå? Vi
du har vaknat på fel sida planeten du. Ser ut som du har tryckt upp huvudet genom din egen röv. Som kom på dig liksom. Nu är vi här i lite Värmlandskänsla. Ja, kanske Norrköping. Det är ju inte allt. Det har ju ingenting med Värmland att göra. Östgötta i alla fall. Men jag vet inte vart jag är någonstans geografiskt. Det är väl därför jag springer runt så här och grillar spön. Det har väl med det att göra. Aj! Dumma människor som springer. Det är som att gå och fika här i Israel. Israeliskt fik. Har man ju hört talas om, va? Det är ju ingenting som är helt jätteintressant. Amanduba då, Beast of Burden, du. Då ordnar vi det. Nu är du Beast of Burden och håll käften sen. Så är det. Det där får jag ju en liten kladdig grej för jag kan skoja till och med. Kladdiga grejer som man skojar till och med brukar ju innebära olika saker för olika personer. Added Fire Damage till exempel är också på kladdigt, kladdigt, men napalm med kladdigt eller så. Nu är det ju dags att åka hem och ladda och av sig, om man får säga. Det var kladdigt. Jag hittar ju sån här klumpar jag. Det där är ju också bra och trevligt. Ja. Det är bra det. Jag har lite kompisar med mig. Jag gillar de här killarna här. De ser så vackra ut. Mitt i allt upp. Ja, så här grillar man en kapten. Kaptensmörgås har man ju hört talas om. Ubåtsmacka även. Ja. Här har vi någon kille. Han har tänt eld på sitt hår. Aldrig sett förut faktiskt. Hydrauliska något, jag vet inte, står någonting. Carrion Crawl Krax. Jaha du. Har jag lagt lite sån här. Jag har ju slutat med det här med kommunikation. Har ju inte lärt mig än. Jag har redan slutat. Så det är ju ganska givet. Rent
krasst så är det ju inte så himla mycket på det här med att prata och så, utan jag lägger ner det. Men det här går ju bra alltså, det är ju ändå level 61 area här. Om man tittar så står det level 61 här och jag är ju level 60, så jag... De är ju mer level än vad jag är, de här killarna, och det märks ju faktiskt inte. De här går ju upp i DPS hela tiden. Kom ihåg att min Fire Mage hade ju mycket mer DPS, hon var och mera zombies också. Så det gick ju snabbare med den här lättare. Men det har ju att göra med då att mina gems inte upp. Hon hade ju nästan, hon hade ju mycket starkare gems. Men det här sättet att spela, att man liksom inte behöver vara så himla närvarande, utan man sätter upp en liten spel någonstans. Sen så kan man övervinna stora strider här. Nu ska vi se här vad vi ska ta för någonting. Ska vi prata med den här kvinnan här? Som då... You come to me in dark times, exile. No, dark isn't the right word for what's befallen my forest. Nej. The king of rats, Kraton, dead. And that... Maximum power charge vill jag inte ha. Så då gör vi så här, ska du veta nu då. Man tar det upp för portal. Och sen så säger man så här, hej då! Zombies är bästa har lirat i din lilla... Det blir inte hon. Där är hon. Kör in nu, tant. He will show you what true friendship is. Så, där pratade han om någonting, om vänskap och sådär. Det enda, han har ju kompisar som är döda redan. Pratar ju inte tillbaka så mycket. I am so sorry. Han hade ju något att säga där. I dreamed. Så, jag funderar på det här, det är ju intressant, säger jag. Sen Fire Damage är ju också väldigt kul.
Ja, det är ju roligt att äta då när man har levlat upp och kämpat och sen så kommer man och så ska man bara... For all of us. Klicka, ja, så man får lite mer intelligens. Det är ju så där, va? Nu ska vi se här. Har vi... Vad heter den då där? Shadow of the Wolf. Ja, nu ska vi alltså dit Caverns, och det här blir ju inte så lätt, kan vi ju konstatera redan från början, att det här kommer bli jobbigt. Du. Ja, det kommer ju de här kompisarna här efter oss. Klart, det är många skelett här som vill jag dö väldigt fort. Nu är det tufft det här. I och för sig så är det ju så att det är rum. Olika rum här så. Det är som en lägenhet ungefär. Ja, det har varit en himla fet jättestada. Killarna, de brukar vara extremt jobbiga att möta faktiskt. Nu var det, känns inte så farligt. Det som är bra med den här gubben jämfört med min sån här firebase som jag hade, det var ju det att hon tog ju ingenting, så kommer man in i sån där rum med henne, då är det ju kört. Då är hon ju död. Den här killen kommer ju inte dö lika ofta, det kommer han ju inte göra. Och då om man får lite mer DPS då med sina skills som levelas upp, alltså. Kan det bli riktigt bra alltså. Levlas upp snart igen, vet du. Fort. Men nu är det väl dags att måla dig i skolscout, minns ni? Varför är det glömma det här, det där Skåne? Skånelandet som ligger längst ner. Skånelandet. Och var tar alla nazister? Ja. Och sen ska ju de också få bo. Det vore ju dumt och man måste ju tänka på alla rättigheter. Då måste man ju tänka på rättigheter och då är det ju våra rättigheter det pratas om. Och inte någon annans. Har någon rättighet, då är det väl jag. Det brukar så. Det är ju vi säga här nere i Skåne. Ja. Det är en mäklarfirma här. Den här lägenheten, den har väldigt många vackra rum. Utsikten, ja. Man kan ju inte få allt. Men trevligt i alla fall. Bra område. Många våningar. Trappan. Ett litet plus att det är väldigt öppet och blir mycket fin yta. Lite negativt om man har barn. Kan vara så att de trillar och slår ihjäl sig. Lite kan. Men
Har man bara lite framförhållning så skaffar man ju många barn då som man kanske kan ha kvar något. Det var något där i så mer än en vecka. Men ja. Det går ju också och som sagt det finns mycket yta att dumpa saker på. Till exempel. Här har vi en gammal bagare som brukar komma och hälsa på. Nu har han blivit senil event och det kommer med yxan. Istället han tror att han är en slaktare. Sen har vi ju då också lite trakasserier som har förekommit. Men det är sånt som yxan Semjan har pratat om på mötet. Och då har vi alltså lagt så här vägkrixar som man lägger upp lite överallt. Här har vi en vägis. Här. Vi läser kartan. Det kan vara bra att ha en karta när man bor i den här lägenheten, för den är som sagt väldigt stor. Och det är vi väldigt stolta då. Det är ju det här som gör att det kostar det. Så sen finns det kanske inte jättemånga sådana hantverkare som har lust att komma hit överhuvudtaget. De som har varit här, de går ju igen så att säga. Det är många snickare och gamla rörmokare och grejer här. Men då kan man ju säga så här att området har en historia. Så att man får vara del av någonting i ett större sammanhang då. Både som jag har tjatat om nu är i storleken och ja, då. Ska man elda så kan man göra det exakt överallt. Det är som en öppen spis i det här lägenheten. Alla olika våningar, det är bara att ta och bränna på bäst man vill. Egenföretagare som har tröttnat på livet till exempel skulle kunna ha det här som en arbetsplats och sen kunna bo då. Vi är trots allt hämt av en lägenhet. Bombadslägenhet.
känner som att vara så död i Europa. Bara för att tapparna är lite komplexa. Den är väldigt intressant. Den ska jag börja använda på en gång den. Nämligen. Var det någon som hade en dålig dag? Jag tänker då, fasen, jag inte stiga upp, tänkte jag. Bankar skiten på mig. Toaletter har vi då försökt installera, men de här gamla rörbokarna har ju alldeles väldigt stora invändningar till det hela. Så låt skiten flöda, så att säga. Känn dig fri att bara vara som ute i naturen. Säga mer. Kommer det ormar? Som sagt, det skadar inte att ha ett djurintresse när man går på den här våningen. Nej, jag orkar inte. Du vet hur det är, den här dumma idioten som bor längst upp. Tatten som alltid klagar. Så är det hög musik för att det är någon som spelar. Ja men välkommen till det finska för utvandrare. Har du tröttnat på Finland? Ja men då ska du prata som jag. Jag pratar ju inte då finska utan jag pratar annat språk. Finska för utvandrare. Ja. Det är svenska då. Hacka pelitta etta. Fork. Vad har jag? Jag har såhär någonting mot freeze där. Precis. Freeze? Precis! Alltså jag har något mot freeze. Jag har något mot freeze. Precis. La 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 la. Ska du få visa vad det går för? Okej! Nu kör vi då! Här kommer han, Gunde! Var är fyra? Var är fyra? Oj. Ja,
tjena mitt bena, jag missade det. Jag missade det. Gamla mappar, de ser ut som andra tulpa. Här ska vi se. Ska vi se här? Ska vi se. Ska vi se här? Så vi, ja. Ser vi, ja. Nej, de har vi dem där. I mappar också. Jag är så låt, så jag orkar inte riktigt. Jag bara gör så här nu. Så kan man göra. Det är grymt. Exile. Humanity has... I am not Thurl. Thank you for returning. Jag pratar ungefär så som de gör. Det är spelet. Därför så känner jag att det skulle vara en del av ett spel. Jag kan vara en del av ett spel, en del av ett spel, en del av ett spel. Sarn, birthplace of the Templar. A fitting place to put things right. Sarn! Ein! Sarn! Eine, meine, kleine Steine. Tanten som hade kroppsat. Lille. Summon flame will grant you increased damage while active.
Fint. Så om jag... Ungrateful, but we've no time for talk. Tolman was out here with me, and now Piety had him. They're headed for the crematorium. I've no chance against Piety and your blackguards, but you're another matter entirely. Please, you found it in your heart to rescue me. Tolman is just as worthy of your generosity. Men han är ju kille och du är ju tjej. Moralen i kakan. Purples level ups from the shit storm. Bra att de satte hon här, där ute, för att jag tyckte det var så konstigt att hon skulle vara ute som när man har kommit in här. Man kommit in i stan. Det blir ju inte logiskt alltså, så här att man springer runt och så hittar man henne på ett ställe och hej och hå. Det är bättre att de ändrar det, det har jag tänkt på. Hon har ju två stycken såna här skålar där. Ja. Plong! Marimba, bajimba och zambalabimba. Det heter de. Killen har ju spelat Kalakura. För mycket. Hjärter. Tallekuran.
Ja, slums. Så var det. Hur är det med den här? Levelen är snart igen. Halvvägs. Halvvägs, vad är klockan då? Det gör det, va? Dags för lite varmkorv. Varmkorv och sen går jag och lägger mig, vet du. Varmkorv och Walking Dead, tänkte jag. Livet är ju vad man gör det till. Varmkorv och Walking Dead. Men först lite eld och zombiespel. Man har ser ett tema. Och jag gillar ju inte egentligen vad jag ser. Vad är det för någon vansinne att hålla på med? With you. Vi är onda! The barrels are evil! Skaffa mig en livförsäkring här och så. På väg till krematoriet. Det är ett roligt kul ställe tycker jag. Jag gillar när det brinner och har mig. Nej, faktiskt inte. Jag är inte någon som tänd på bilarna i oss, jag lovar. Nej, jag tackar för mig.
Nice, jag är nästan uppe på en till. Jag levlar upp först. Hey Cross, vi levlar upp. Jag har ju gått hit och ätit de här rostade lökarna hit. Och nu, de smakade ju inte bra allt. Jag hade dem i filen. Smakar skitdåligt. Smakar ju... De var som en gammal lök som har legat i blöt. Hur äter du? Jag tänkte cornflakes. Lök. Ja. Så tänkte jag. Men det hade man ju tydligen ingenting för då. You there, a moment of your time. Hello. And kill this selfish malcontent. Ja, men det vart ju nånt. A dead man and a living machine. There's your truth, heretic. You, your god, so obsolete. And Ruckelberg. Ruckelberg. Nej, det får vara. Jag avslutar alltså den här inspelningen som du har sett med ordet Ruckelberg. Tack för mig.